Hallå, hallå, hallå! Varmt välkomna till FZ-lördag med mig, Mirrorheim och lite Syberia. Hur är läget? Jag önskar er alla varmt välkomna. Det här spelet har ju nu någon månad på nacken, så det är inte sprillans nytt. Men när jag blev tillfrågad vad jag ville köra, helt enkelt, så tänkte jag att när jag spelade Syberia, precis när det var nytt, så var det många som tyckte att det var trevligt. Det var lite annorlunda mot vad som hade varit. Så long story kort, här sitter vi nu och så ska vi lira lite. Tjena, no one lives forever. Hi, det är Tjena John. Det är jättekul att du är så taggad och har sådana förväntningar på kvällens spel, John. Jag läste faktiskt på FZ:s i forumet där, när de hade lagt upp artikeln om vad jag skulle spela. Så var det faktiskt... jag kommer inte ihåg att använda namnet. Förlåt mig, du vet vem du är. Det var en person som hade gått in och sagt: jag spelade ut det här för inte så länge sedan. Roligt val. Liksom, kul att ni ska köra det. Det var jättemycket bättre än 3:an. Så det är ju verkligen som de säger, att det är liksom det här är ett revanschspel på något sätt. Och det var ju även skaparens sista spel. Han dog ju för ett år sedan och sånt där. Tjena this Friday! Du är bra. En bra ordvits. Det ska man inte släppa. Jag ber om ursäkt i förväg, för jag har någon liten... Jag ska försöka hålla den under kontroll. Men ni vet när man har en sån här konstig liksom retgrej. Och... sådär. Jag ska försöka att hålla det i schack. Jag vet inte riktigt vad det är. Jag ska dricka mycket. Jag blir alltid så glad när jag ska strömma för FZ. Det är ett sånt härligt community. Och det är en sån förmån. Ni fattar inte vilken förmån det är. Ja, John, det ska nog gå bra ändå. Det är klart att det gör. Men jag vet ju att vissa har lite grann så här med ljud och sådär. Vissa har så att de inte märker sånt. Och andra är jättekänsliga för det. Och då vill jag bara gå in och säga att det kan bli så här idag. Ni får för övrigt jättegärna säga till om det är så att ni hör massa musik. Det här fick jag veta idag. Tydligen så har de raggarströg den här helgen utanför mitt fönster. Där. Så typ. Fönstren brukar isolera bra. Ni brukar inte klaga. Men det kommer ju vara ganska mycket ljud. Så ni får verkligen jättegärna säga till, och så ska vi försöka lösa det. Ja, jag har suttit nu sen det blev bestämt att jag skulle spela det här. Denna pärla. Och försökt komma ihåg vad vi gjorde sist. Jag minns... Om det är någon av er som var med då, så får ni gärna bara så här och liksom chocka. Jag minns! Det var någonting under andra världskriget, tiden där. Så hittade vi ett tåg med en massa stulet gods på. Det var den hemliga tågstationen satt ihop med typ fängelse, fångläger. Jag har med flit valt att inte titta upp det för att det ska bli lite så här. Kommer jag ihåg? Hej Jonsered! Superkul att du är här. Alltså jag har strömmat det här en gång förut för FZ, precis när det kom ut. Ni ser ju där kanske. Eller så är det för litet. Vad fint! Förlåt, det här var henne vi började spela som. Men sist jag spelade det här, det var den 18 mars. Och jag har ju hoppats på att jag skulle få möjlighet att lira lite till med er. För att det fick en sån liksom bra respons. Det hette liksom att trevligt, lite annorlunda. Så däremot var det vad vi brukar se, men det är kul. Yes.
Ja, det här är tydligen det sista spelet. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Skaparen av Syberia-serien dog ju för ungefär ett år sedan. Och det här är då hans sista. Och det är väldigt omtyckt. De som är väldigt inne i Syberia-serien har ju sagt att det är ett sånt triumfkort att sluta med. Så är det. Men jag tycker att nu har det gått de här minuterna. Jag försöker hitta vad som är ett bra läge. Hör ni mig bra fortfarande? Därför att för mig låter det som att det kanske är lite för högt. Skrik annars. Men jag tycker vi startar nu då. Och så ser vi om det kommer tillbaka. Det kommer tillbaka till mig. Det är ju så fint. Bara titta en sekund. Det är så fint gjort. Ja, continue. Benoit Suka. Borde jag veta vad det är, Jotsred? I sådana fall ber jag hemskt mycket om ursäkt. Tack! Ja. Tack! Yes. För mig så, det kom i ett så märkligt läge, för jag sa precis att jag tycker att vi kör igång nu, så jag tänkte, är det här någon sån här, jag ska säga, let's go! På ett annat språk eller något. Jag vet inte vad som hände. Huvudet är lite roligt så ibland. Vi kan ju faktiskt läsa här. Vänta. Det här, vad bra! Jag ska alltså inte starta här. Jag ska starta på slutet. Men vi kan läsa de här så vi får en jättesnabb sammanfattning. Spring 1937. A young woman runs through the streets of Wagen, the capital of a small Central European country. Her name is Dana Roze, and she must arrive on time for a very important event. Hon skulle framträda på en konsert. Någonting, det var något jubileum. Winter 2004. Held in a salt mine, Kate Walker is getting ready for another day of hard labor with Katyusha, her young cellmate. Spring 1937. In her parents' art shop, the young Dana Roze must answer a letter to her future employer. Winter 2004. Kate Walker must survive for another day of hard labor in the mine. Luckily, she can count on Katyusha, more eager than ever to escape that living hell. Winter 2004. Kate Walker escaped from the mine alone, but having lost everything, what can she do now? Autumn 2005. Determined to honor the promise she made to Katyusha, after a long journey, Kate made it to Wagen and took a room at the picturesque Dombre guest house. Now she must follow the only lead she has, the drawing tube that contains the painting of her mysterious double. Just ja, det var ett pussel som jag fastnade på och sen så var ni bra mycket kvickare än mig på att fatta hur man löste det. Så är det. Tjena Kerberus! Visst är det en trevlig överraskning sådär när man bara just ja, jag har det här spelet. Liten också. Vi hoppar ju mellan 1937 och 2004 och 2005. Och nu kommer inte jag ihåg exakt vad det var. Om vi upptäckte att hon som jag spelar som nu, Kate, är barnbarn till Dana Roze. De är släkt på något sätt. Det är fett kul att det är så många här idag alltså. Ska vi se. Vi tittade på något här. There's no point drumming on the blasted door. I'm on the telephone. Okej, ska vi se om jag...
Rajamen. Vad har vi här? Det är någon, ja, objectives. Det var en checklista. Go to the Antiques District by tram. Okej. Det låter som en som en bra början. Pratade jag med henne? Jag har för mig att jag slutade med det. Livar With upp all due minnet. respect to my other guests, it is nice to have someone young for a change. Ja, vi pratade med henne. Hej snusmumriken! En snabbis, det är jättehärligt att du bara tittar in för att säga hej. Vad ska du ha för något kul? Om man får snoka. Ska jag verkligen gå där? Det var ju därifrån jag kom. Jag är rätt säker på det. Hallå. Gårdsnus! Fantastiskt! Hur är läget med dig? Ja men titta, det var här jag gick runt och kikade förut. Så, det... Minnena börjar komma tillbaka. Okej. Vi skulle gå ut. Jag minns detta. Men var är ut? Är det här? Nej, det låter där. Have a nice day, Miss Walker. Läget är jättebra med mig, Gårdsnus. För övrigt, alla ni som har frågat hur läget är med mig och jag kanske har missat det. Det är bra. Ja, någon konstig retgrej sådär bara. Men that's... Oh, jag vill titta på de här blommorna. Jag älskar det här perspektiv och sånt. Det är så fint. Okej, jag skulle gå till kan jag titta The här? Dombre Guest House. According to what I've read, the Dombre is the longest river in Ostertal and runs through Vagen. Vagen. Ja men just ja. Det var ju... Alla fick sina dialekter när jag spelade den här. Det kommer jag tillbaka till mig. Blod! Jag har ett vrålåk, det hade jag glömt. Kan jag använda den? Men jag skulle ju ta... Pity Vagen is practically all pedestrian. After all those months on the road, I've gotten kind of fond of that old bike. Just ja, det var den där som vi smet ur tåggrejen. Allt fint här, jag och min hund har haft min syrras hund på besök här hela veckan. Jag har börjat kalla dem vargkusinerna i bästa Bamseanda. Det låter väldigt nice. Hello Sherry Bish! What's up? Vi tittar här. Going by what Frau Wagner told me when I first arrived, this used to be a working class district. Nowadays, I bet everyone wants to snap up these old houses, just like in Brooklyn. Just ja. Det var någon i Amerika som ville ha tag på henne. Det var en släkting hos det. Skulle egentligen varit på Ramstein på Ullevi nu. Men här har stått ur. Nej men, sketa trist Jonsered. Ja, det är trevligt att du är här. Även om det suger. För dig alltså. Att inte vara där. Är det förkylning eller något sånt där urkigt? Jag vill gå... Hur var det nu? Ska man lära sig alla kontrollerna igen här förstår ni? There's a tramway map at the end of the street next to the station. It should tell me how to get to the Antiques District. Okej. Ja men titta, så var det. Kan jag gå? Men kan du? Nej, det kan jag inte. Men visst ser ni det? Det här, jag tycker det är så häftigt när man i ett spel får spela lite i dåtid och så får man se nutid. Därför att när vi ser det här så ser jag ju att det var här vi sprang som Dana Roze. Fast vi sprang uppåt här. Alltså, piss. Jonsered. Det är piss när hälsan sätter stopp. Jättetråkigt.
Men Hula Baloo, hej! Där dök du upp, din gröna nuna. Eller ja, det är ju grön text, men... Jag har spelat alldeles för mycket Dragon Age på sistone. För att jag försöker hela tiden använda Dragon Age-kommandon. Ni vet hur det är. Alltså de där brallorna sitter riktigt bra alltså. Upp här nu, upp för trappa. Trio brus, människor-hopp. Hur är läget med dig? Jaha, det tog stopp. The guest house. Okej, jag ska ta den där. Blumenladen. Var det Dana Roze? Nej, det var inte. Hennes föräldrar hade ju en antikvariat. Woohoo! Attack Mac! Hur är läget, my man? Denna lördag. Stray! Tänk på det. Katten lyckades ta sig ut. Ska jag säga något eller ska jag inte säga något? Tänk på spoilers och sånt. Jag säger något. Ni får väl hålla för öronen eller något. Vi lyckades ta oss allra längst upp så att vi kunde stänga av fake-himlen. Och så kunde katten ta sig upp och komma ut igen. Vi fick dock inte se om den kom till sina kattvänner. Vi fick inte veta vad som hände nere i staden efter att fake-himlen hade öppnats. Så det kändes lite så här, Have you heard what the Thoron called up in the mountain? At Devil's Pass, you mean? I did hear something on the news before coming out. Ja men Jonsered. They reckon they found remains dating back to What World War a II, gift. when Alpine resistance networks led refugees across into Men tjena Switzerland. boje! Nasty times were those. Yes, not the best times in our history, were they? Jonsered är ju lätt legenden. Alla gånger gorrsnus. Hur är läget med dig boje? Eller var i värmen svaret på det? Det var något jag tänkte säga också. Jo, tack Mac. Alltså, som sagt, det är jättekul när folk bara kommer in och säger hej. Jag älskar när folk kommer in och säger hej. Jag hade glömt den här mekaniska grejen för en sekund. Nu kör vi. Det är häftigt när de gör så där så att det är liksom en cykel av liksom snippets som den växlar mellan och så är det upp till dig att klicka när du vill att det ska fortlöpa. Wagen Antiques District, Autumn 2005. Oh dearie dearie dear. Jag gillar din inställning, boje. Ditt användarnamn får mig för övrigt att tänka på hey guys, hello boje. Jag vet inte om det är med flit, men jag har faktiskt, vad jag vet, aldrig spelat Syberia. Jag har hört om det, men det har inte blivit av. Så jag kan inte svara för egen del, Jonsered. Men jag har läst, du vet, överlag vad folk tänker. Folk som har spelat de tidigare spelen. Och de säger att det här Typical of the town, judging from what I've seen so far of the architecture here. Vad sa jag nu?
Just ja, de sa att det här är en sån jätterevansch jämfört med 3:an. Och då antar jag att det hände något där vid 2:an och 3:an som folk överlag inte var glada över. Och då menar de att det här är ett sånt toppenspel. Var jag ska? Ja men titta! Här har vi den. Det där är en butik. Men jag tycker det är mysigt. An antique shop, but not the one I'm looking for. Hey. Well. Kan jag gå upp här? Okej, det gick inte. Okej, jag ska alltså hitta en antikkopp. Vi ska se hur det... Hallå, sir. Mellers? Oh, straight ahead, Fraulein. You can't miss it. Fraulein? No, that isn't the antique shop I'm looking for. Det jag minns, John, du säger haha, blandat engelska och tyska. Ja, alltså Wagen känns som att det är en fiktiv, alltså tysktalande plats. Så it makes... Men sitter du här? Hello? Hallå? Vad aggressivt. Please refrain from touching the merchandise. I wasn't touching the merchandise, I was touching you. Hello? Det låter så fel. Hur talar de sig ut med brillorna på? Alltså solbrillorna. Kan jag... Nej, jag vill inte gå upp. Jag vill... Müller und Söhne? It's just over there, on the next corner. Tjena Sebbe! Jättekul att du är här. Hur är läget? Jag ska snabbt kolla upp här. Alltså this Friday, det är ju... Jag bara tackar och tar emot. Det är så fint sagt. Jag förstod ju aldrig skärmen med Twitch förrän jag såg dig i dina streamer. Det är jättefint sagt. Tack så jättemycket, vad glad jag blir. Det är ju på min privata kanal, men jag menar... Jag streamar för FZ. Fortfarande jag. No one lives forever. Jag hade 2 vita katter som jag döpte till Kai och Börje efter Skylines reklam, men Kai var en tjej så det blev Kajsa och Börje skulle varit Böje. Det låter bra. Jonsered, är det raytracing? Vad är det? You can't miss it, Fraulein. Fraulein? Jo då, det är bra. Jag säger igen vad jag sa i början av streamen. Om ni plötsligt, för det är extra mycket rave här utanför mig, fick veta det idag. De har strög. Så det kör förbi massa raggare och det är högt dunka. Det borde inte höras för er, men gör det, snälla säg något, för ni ska inte behöva sitta och lida, så får vi fixa det. Vadan kocken Jonsered, vad har jag gjort nu? Hej Painless! Förlåt om jag missade att du skrev något förut. Ja. Ja men vilket episkt namn, en katt som heter Backlund. Feels like I've completely lost my appetite since the mines. And yet, okej. Du är jättevälkommen. for its cakes. Jättevälkommen, jättekul att du är här. Can't be this way. Nej, det kan inte vara det. Är det bara jag som gillar springmekaniken? Fast det är liksom inte spring, det är jogging, typ. Vad har vi här då? Müller und Söhne. Mother and son. This must be the place. Müller und Söhne. Ja, jag fattar Painless, rätt less på cruising. Det är tydligen den här helgen
fick jag veta. Det var en bekant som berättade som är infödd. Jag är I nyinflyttad. thought as much. Den här helgen So, på hela Hans året är was värst. here in Vagan after all. That hallmark on that sphere proves it. Wonder what that automaton was used for. I have to get a closer hette. look. Well, that is if someone lets me in. Jag ska svara alldeles strax, Sebbe. Okej, bra, det slutade. Det blir ju sådär liksom när det är ett spel där det är mycket prat och story och sådär att jag vill inte prata över. För då, dels kanske ni inte hör mig. Eller så hör ni inte spelet. Och så är det liksom att det sabbar lite flödet, tycker jag. Så jag försöker att liksom vara tyst då. Men jag svarar. Vad har vi för typ av spel idag? Syberia. Jag skulle beskriva det som... Alltså det är ju ett point and click spel. Det jag har kört hittills påminner om... Inventory day. Ring 3 times for urgent matters. Har vi någon som kan tyska? Är det faktiskt det som står här? Eller är det här fake tyska? Spelet påminner lite grann om Life is Strange. Lite manövreringen i Quarry också, när jag körde det. Det är liksom det här man rör sig runt. Det har någon mysteriegrejs här också, för jag ska försöka... Vi har spelat som en brud 1937 och nu är vi 2004-2005. Och jag är på något sätt släkt med bruden 1937. Men vi är inte riktigt på det klara hur. Ha det superbra, Jonsered. Jättekul att du kom förbi. Jag hoppas du får må bättre snart. Krya på dig. Så gott det går. Och så får du revansch på den där konserten alltså vid något tillfälle. På något sätt. Ta hand om dig. Lot of love. Jag älskar att det direkt bara kom. Det verkar stämma. Det är superbra. Okej. Jag tänker inte läsa tyska när det dyker upp, men jag kommer att läsa fake-tyska. Interact. Ja, jag skulle ju ringa 3 gånger var det, och den är ju stängd. Räknas det som brådskande, kom jag precis på. You rang? Yes. Sorry to bother you. Det jag kan säga ska jag inte säga för det är för ord. Nej, jag kan säga typ eine kleine Nachtmusik, 1, 2, 3. Okej, nu säger jag det för det är svenska serien. Scheisse. Men vem kan inte säga det? Dundrar förbi dansbandsmusik. Okej, jag tycker vi... Det ska höras när man ringer. Det ska det, men jag får bara hjärtattacker. Jag tycker inte om ringklockor. Är jag den enda som inte tycker om ringklockor? Alltså de här ni vet, så här. De här som är lite snälla, det är okej, men jag får liksom... Det är som om min hjärna tror att ringklockan gör ont för dörren på något vis. Och så är det liksom att, nej jag vill inte. Jag knackar lite fint. Okej, nu kör vi. Vi ska prata. Och dude! Skulle jag titta på... Shit! Hello. I mean, guten Tag. Herr Müller? Guten Tag, Fräulein. I am stock-taking, if you will. Oh, sorry to disturb you, but if you don't mind, I'd like to show you a painting. A painting? Yes, of someone I'm looking for. A girl who apparently looked like me. Well, I'm rather busy. But all right. Show me. You see? It has the name of your shop on it. Yes, the label certainly comes from here. It's very old, though. It's the only clue I have as to the whereabouts of the girl. I see.
My guess is whoever owned the painting must have been a client of the shop before the painting was stolen by the Brown Shadow during the Second World War. That's all very possible. That was when the shop sold materials for artists. As you can see, we don't sell that type of article anymore. Do you mind if I take a look? Be my guest. Detaljrikedomen är ju så fin. Visst är den? Och det här till olika texturer och hur ljuset faller på grejer. Alltså, åh. Ion. Nu ska vi se. För att avsluta ringklocke. Funderingen. Åh, skönt this Friday. Jag är inte ensam. Du ogillar mer de klassiska slagknackarna, Kerberus. Men är det alltså de hårda? För att jag gör den rätt lös. Det är knappt en knackning. Så jag fattar inte hur jag tror att folk ska höra den, men... Då ska vi se. Kommer att lära mig massa nya tyska kraftuttrycken, ja. Min ringklocka låter som en turboboostad version av en sån där sak. Det är den jag avskyr, John. Jag avskyr den. Alltså usch. Okej, nu kör vi här. The Artist. Jag kommer ni ihåg, det var den där hon hittade i tåget. Ah, du menar en sån. Ja, knackarna. Ja, precis. Vi kör på. The girl in the picture. I've been told I look like the model in the painting. A slight exaggeration, no doubt. But is there any chance that you know who she could have been? There's no exaggeration, Fräulein. Indeed, she does look like you. But I'm sorry, I've never seen her before. Ja, det här är... Alltså det är ju 2004, 2005 stod det precis nu. Så det vi vet, Painless, är att jag har hoppat hittills i alla fall. Jag kanske kommer att sluta hoppa på det sättet. Men jag började 1937 med att spela som henne. Misstänker jag att det är. Det är bara det att den här bruden, som jag är nu, vet inte det. Hon i dåtid är Dana Roze. Dotter till en antikvariatmänniskor som skulle jobba med musik på något sätt. Och hon skulle få anställning någonstans. Det var antingen anställning eller plugga. Jag kommer inte ihåg vilket. Men hon skulle skriva ett tackbrev och det är det sista vi vet om henne. Den här kvinnan, Kate Walker, började vi spela som 2004. Och hon var typ... Hon hade blivit tillfångatagen av någon anledning jag inte kommer ihåg. Och lyckades ta sig ut. Alltså hon har varit som typ, vad heter det? Som ett arbetsläger i en gruva. Hon tog sig ut med sin cellmate. Cellmaten dog när de bröt sig ut. Men sättet de bröt sig ut på, de hittade en hemlig tågstation. Typ med ett jättegammalt tåg från krigstiden. Krigståg. Där hon bland annat då, Kate, hittade den här målningen som hon nu pratar om. Hon hittade den i en cylinder. Och nu har hon rest runt om några månader, så det är 3005. Rent krasst. Men ja, vi försöker då få reda på, för hon vill ta reda på vem kvinnan på bilden är, för hon är så lik henne. Do you know anything about the artist? Well, I'd say the style is close to the naturalist school, which makes sense given the date on it. The signature is very faint. From what I can make of it... No, the name doesn't ring a bell. Sorry, Fräulein. Fräulein. Jag läser Link with the Soap. Hela tiden läser jag soap. Varför läser jag soap? Link with soap. Link with the shop. How could the case have come from your shop? Going by the date, the painting must have been done in my grandfather's day. Back then, the shop sold materials for art, and this type of case would have been used to protect a painting.
or to carry documents, a manuscript, or even sheet music. Apart from that, there's not much else I can tell you. Pity. You were my last hope. I can tell you where it was painted, though, if it's any help. Oh? Yes, I'm certain. That's the refuge at the Silberspiegel. You can make out the mountain circus in the background. It overlooks Wagen and leads to the Swiss border. Right. You can get there by the tramway. Just head southeast and get off at the end of the line. Thank you. You've been very helpful. Mind you, there's quite a hike from the station to the refuge. Oh, I'll manage. Anything else, Fräulein? Actually, there is. I noticed an object in your window there. A strange metal sphere which might work with an automaton mechanical heart I have. Yes, it's an authentic Vorarlberg. Do you mind if I try it? No, not at all. Let me get it for you. Here you go. Thanks. För er som inte var här förra gången jag körde det, så scenen när man fick se den här Dana Roze, första man skulle göra var att springa till ett ställe för hon skulle spela en konsert med såna här automatons. Typ. Hur ska man beskriva dem? En form av robotar. Det ligger kanske i namnet. Automaton. Fantastiska mechanical wonders typ. Men så det här är någonting som har med det att göra. Okej, vi tittar. Vad är detta? Men har man sett? Det här kändes inte bra. Hur ser någon? It moved. Maybe it can be opened. It moved. Maybe it can be opened. Yeah, I just need to Ja, vi ska titta. Jättebra beskrivning, John. Precis, mekaniska underverk. Istället för kretskort är det kugghjul och fjädrar och liknande som driver automatons. Yes! Vilket jag personligen tycker det är så mycket mer charmerande. Det är verkligen så här steampunk-känsla. Tycker jag. Okej, excuse me. Jag försöker fatta. Vänta, jag kanske, hallå? Kan det? Nej men det kan inte vara. Här är ju. Det kan inte vara det här. Är det? Det här är någon slags kod. Alltså typ exemplarnummer. Så bra, Painless Gearpunk. Så bra. Okej, vi tittar här. Kan jag fixa med den här kanske? Looks like there's something underneath its scales. Är det bara jag som tänker på ett bältdjur? Looks like there's something underneath its scales. Okej, vi tittar här. Ursäkta? Vi prövar att ta lite på den igen. Så här. Good! Men hur ska jag veta det? I saw some figures on some of the scales around the cogs. Looks like I need to set them in a specific combination. Nu behöver jag hjälp, folk. Jag har inte världens bästa så här sifferminne. Så jag måste komma ihåg sifferkombinationer. Jag behöver hjälpen.
Ja. Looks like there's something underneath its scales. Seriöst. Och tack för follow, pudeln! Vad i hela halvland? Jag fattar inte. Alltså den enda siffran jag ser är ju den där. Eller? Är jag snöblind? Ja men hej! Hej! Jättekul att du är här! Vet man hälsar så här på folk som kommer in eller som följer eller någonting. Och så tittar jag, vänta nu. Pudel vet jag vem det är. I know stuff. Alltså. Nu blev det ju jobbigt här. Tror ni att det kanske är de här de menar? Som är scales. Är de här scales eller tror ni att de menar? Ska jag pröva den här koden på? Nu är det besvärligt. Precis, du tror det är de stora. Men alltså det finns ju bara den här. 29:36. 29:36 och 70. Jaha, hur fixar man det här då? Wrong one. Ugh, I need to start over. Dude! Sluta vara så aggressiv. Är det den här kanske? Börjar man här? Aha! Vi har en tvåa. Då ska vi titta här. Då är det här en nya. Ja men åh, du är en hjälte John. Då tittar vi här. Kolla. Ja men har man sett på klon? Vad gör man nu då? Hallå? Kan man trycka här? Kan man... Nej. Vad fräckheten. Hans's logo. Looks like there's something underneath its scales. Det kan det mycket väl vara. 36. Då är det här borta. Igen. Fixar vi här nu. Ja men titta! Ni är något på spåren mina herrar. 36 sa de bara. Och så 70. 70. 7-0. Nolla. Ja. Nej men titta, det händer saker. Vad är det här för konstig grej? Låt oss A titta. Vorarlberg lock. Det här är så hemskt för här har vi Oscars hjärta och jag kommer inte ens ihåg vem Oscar är. Ryp Oscar. Okej, uteslutningsmetod. Plånbok? Nej. Musicbox? Nej. Vi prövar hjärtat. That doesn't work. Nej. Vi prövar den här då. No. Better try something else. Ingenting funkar. Aha. Jag har inget på mig. Men varför kunde jag då låsa upp den? Är det något annat som jag kan hitta? Nej, det är den där fortfarande. Hallå? Vi kan pröva, men jag tror inte att det gick.
Tittar vi. Wrong one. No, I don't think so. Impossible. Must have got it Nej. wrong. Ja, men jag tänkte jag går in och prövar här först. Men alltså man har inte riktigt ett inventory. I'm sorry, but I must be getting back to my inventory. So, if there's nothing else... Vi kan titta. Men nej. Kollar. Det här var det vi använde oss av. Däremot blir jag ju nyfiken på... Känns som en sån märklig sak att kunna klicka. Nix, det finns ingenting på scales. Förutom de där och så den där stora koden. Det känns ju som att det måste vara något här inne. Sorry, Fraulein, but I can't help. I'm not familiar with objects of such mechanical precision. Vi kan titta, John, vad reporna sa på mässingsdelen. De säger ingenting. Tror jag. Försöker ni säga mig att det är en tysk dialekt? Det är en inhemsk. Ja, jag tänker det. Det måste ju liksom vara någonting här inne. Is that all? Inget här. Kan jag? Vi tittar här. Put Oscar's heart in the Vorarlberg sphere, but... I better take a good look at that sphere from every angle. Vad är det jag gjorde? Försöker du säga att jag gjorde fel? Oförskämt. Jag har redan tafsat en massa på den. Kan väl tafsa lite till. A Vorarlberg lock. Ja. That doesn't work. Det här har jag redan prövat. No, I don't think so. Impossible. Vad är det jag har missat? Kan det vara att jag ska slå in koden igen? Men det känns ju jättekonstigt. Ska jag pröva det bara för att? Det skadar ju inte, precis. Vad var det? Nej, egentligen inte pudel. Det enda var att när jag kom upp på gatan så gick hon direkt fram till fönstret för att titta i det. 26, 39, 70. 29. 29, 36, 70. Ja, precis. Alltså, kan jag? Men jag kan inte ta på den! Anti-tafs! Vad falskt. Det här var irriterande. Kollar. Jag fattar att de har den här skrivstilen för att det ska ge lite känsla. Men jag tittar på det och får ont i mina ögon, ja. Därför att det är i princip oläsligt. Läste jag? Det här läste jag. Ja, det här var det jag inte läste. För att vi... Nej. Just ja, det här är Nick
The Nix-rapport. Det är någon kille som typ ska hålla koll på henne, någon private investigator. Ja, jag ska fröga ner den. Sphere caught under the large scales. Ja, thank you for stating the obvious. Vet ni vad vi gör? Vi går ut. Och så kallar vi in vid porten. Bara för att. Oj då. Så går det. Jag blev till mig. I'm sorry, but I must be getting back to my inventory. So, if there's nothing else... Nej, jag kan inte gå ut. Vad? Never ending story. Fast ändå inte. Får se nu, Kerberus. Fjällen på baksidan. Vid knappen. Gick väl att interagera med? Jo, det gör de. Frågan är ju bara vad de har tänkt. Så tröttsamt. Kunde dra i dem. Jag drar i dem, hörni. Ser ni? Vänta, kan jag? Ja men frågan är bara hur jag ska dra. Men jag prövar att dra upp. Vad händer då? Det händer inte ett skit. Hur tänker du fixa avstånden mellan dem? Ja, du menar så. Aha! Du är bra, pudel. Du har ögonen på skaft! Hade inte du varit här alltså, hade inte ni varit här, hade jag suttit och börjat säga massa fula ord. Take. Miniature element. Är det här ett element? Det var ett fasligt litet element. Rotera. Jag kan inte pilla på något. Okej. Nu ska vi säkert pilla här. Doesn't fit. I must have missed something with that device. Ja, men titta. Ja, nu ser jag. Och så prövar vi. Kan jag... Ursäkta? Jag måste vrida. Och dude! Det är ett hål här. Det här känns inte tryggt. Jag känner mig rädd. Fascinating. Oscar? Oscar, can you hear me? Hello, Kate Walker. Det var ju jättesöt! Jag kan inte bestämma mig. Ska det vara ett bältdjur eller en igelkott? Måste ju nästan vara bältdjur. Glad to see you again. Oscar, I'm so glad you're back among the living. Det är en Delighted to bältkott. see you too, Kate Walker.
but I seem to have an internal management issue. This host body's instincts seem to be at odds with me, and... Oscar, is everything all right? Oscar? Oscar, come back! Oh dear. Nej, du är en antikkopp. Myself. Help, please, Kate Walker. Help me. Oscar, where are you going? I can't help it, Kate Walker. It's taking me away. Oscar! Wait! Come back! I am Ja, det är out of control, fantastiskt. Kate Walker. Help. Hey, what the? Kate Walker, help! Oscar, wait! Oscar! Vart Have you försvann seen han? an automaton? Like a small animal. Oh, I sure did. The little bugger just rushed inside this coffer. Jag älskar också att hans röst var relativt... Det var inte alls panik. Det var det här void of emotion. I cannot control myself. Help, Kate Walker. Vilken shit. Well, do you have the key? Oh, I have plenty on my stall. Please feel free to find the right one, and then get the hell out of here with that pet of yours. Hang on, Oscar. Just stay where you are, okay? That shouldn't be a problem given the situation, Kate Walker. But please hurry. This host body's instincts are fighting me for control. Jag vill bara skratta, jag tycker det är jätteroligt. Då ska vi se vad har vi här. Jag behöver nycklar. Kan jag se. Finns det någon annan? Nej. Jag har alldeles för många nycklar. Vi prövar. Vi satsar på den här. I warn you, you'll have to pay for the damage of that animal. Wrong one. Okej, ingenting. Jag ska bara... Ingenting av det verkar... Inget verkar funka. Behöver en till nyckel. Ja men titta! Ja men titta, det är ju... Designen är ju samma. That one could be as good Som as any. krusilurerna. Han har högt oljetryck. Det är som i robotar. Om ni har sett den. Jag sjunger och jag ler medan oljan rinner ner. Vi prövar. Krusilurar. This is the one. There you... Oscar! No! Don't! Vi springer. Oscar! Don't move! Oskar? Har vi sagt om att springa iväg sådär? There you are! My apologies, Kate Walker, but it seems I am unable to take over this body's instincts. It won't budge. Hang in there, Oscar. I'll find something to force it out. I mean, you out. Whatever. You know what I mean. Ja. Vad kan vi tänkas? No, I can't use that. Hey, wait a second. Kate Walker, what are you... Sorry, Oscar. It's all I could come up with. You need to fight it, Oscar. Help! Hans röst är underbar. Nej! Hallå? Vart tog den vägen? Aha. Där är... Fight it, Oscar. But I can't! Vart tog du vägen? Din lilla boll.
You can do it, Oscar. I know you can. He's trapped in a dead end. I got him now. Och det bara vet hon fast hon aldrig har varit där förut. Det är alltså lika imponerande. Kan du gå ner? Men jag kan inte! Hjälp! Oscar, what are you doing? I am unable to control the beast's infernal instinct. Help me, Kate Walker. Okay, calm down. Good boy. Nice and easy. That a boy. Coax, chide, threaten, negotiate. Coax? Come here. Who's my boy? Come here now. Oh, he's such a good boy. Come on. Alltså de där ljuden är ju underbara. Inte threaten. Who wants a treat? If you come now, I'll give you a treat. Come here now. Oscar! Oscar, don't! Oscar! Jag kommer inte ihåg. Back! I need you! Vem är Oscar? Jag kommer inte ihåg. Han är helt klart någon vi har stött på förut. Give up. Hitta Oscar. Jag förlorade. Oscar! Go to the Silberspiegel Refuge by tram. Fel. Precis. Läste de där högt förut. Det är liksom så intressant. Det är liksom ett väldigt specifikt sätt hur man hittar typ sina quest objectives. Så jag bara, var ser jag det? Ah, tack Pudels! Formerly known as Oscar is an automaton and appears the first time in Syberia as the driver of the train. Ja! Det var ju nere där hon hittade i den här tågstationen, det övergivna tåget, så fanns den. Så var det. Ja, vi går väl tillbaka och snackar med Müller. Muller, min bäste vän. No, not again. Not Oscar. Oh, darn it, why do I have to lose everyone I love? Det där lät inte sunt. Alltså jag kommer inte ihåg vad det var. Hjälp! Der kleine... Det var inte in där. Nej. Var det in här? Var det inte? Eller? Jag är osäker. Men hallå! Men hallå! Styrning är lite frustrerande. Titta vi här. Ja men titta här. Det var väl här inne. Men titta, där står han. Ursäkta herrn, jag tappar bort din igelkott. So, couldn't you catch it? No, sorry. I lost your Vorarlberg sphere. Oh, forget it. Nobody wanted it anyway. And it was taking up window space. Automatons don't fascinate people like they used to. I imagine you're the only one who will notice it's gone. Void. It's a terrible loss. A terrible loss. It's a terrible loss indeed. More than I could say. But thanks for all your help anyway. You are very welcome. Good day to you, Fraulein.
Thank you, Herr Müller. I'm off to the mountain refuge you told me about. Good day. Come on, Kate. Herr Müller gave you all the pieces of information you needed. And Oscar must be long gone now. Better move on to the tram. Var hittar vi den då? Borde ju räcka med att hitta tillbaka till Trammy Tram. What the hell is my broom doing here? The damn thing is on the loose, huh? Well, good riddance. Vi springer bort till trammen, men inte dit. Det är lite snurrigt. Det borde ju vara här någonstans. Men frågan är var? Är du här? Nej, är du här? Är du här? Nej, där har vi tidningen. Men var var den då? Där! Titta! Ditåt, vi skall till silverspygel. Vilket naturligtvis betyder guldram. Jag skojar förresten. Eller så här för övrigt, det var inte seriöst. Det är lite kul ibland sådär att driva. Det stör mig lite att hon har hunnit få så pass långt hår som hon har. Fast hon kanske bara har snabb växande hår liksom, puff. Det är något visst med de där pysljuden från maskineriet. Jag tycker om det. Wagon Mountains, autumn 2005. Ser ni fluffet på jackan? Kolla nästa gång. Det är verkligen intensivt fluff. Jag gillar det. Jag vill ha en sån jacka. Jo, John. Jo, precis när det kallar ut. Jag vill inte ha en nu. We added to your diary. Open diary. Wagon, November 28th, 2005. Dear Mrs. Foster, according to my latest information, Kate Walker has lost that automaton of hers she called Oscar. By all accounts, it happened during her visit to the Muller Antiques shop.
Jag tycker Oscar ser jätteskön ut det här. Det är så här gammal farbror. Bara vänta på käppen. Seeking Kate Walker. Nick. Cantins reports. Alltså den är svår att läsa den här stilen. Given that she's also now mourning her mother and her co-inmates. Så var det, hon hittade ett brev som hade kommit fram. De fick veta att hennes mamma var kaputt. I'm beginning to wonder if Miss Walker brought some kind of curse upon herself when she fled with the late Monsieur Vorarlberg nearly 3 years ago. It might seem a bit far-fetched, but there's a term I once heard at a conference by my favorite crime writer, and it keeps popping into my head whenever I think of Kate Walker. In a word, hubris. Älskar emojin, hula baloo. Hey, Prince of Wakanda! How you doing, man? Jag försöker läsa skrivstil. Pinsamt dåligt. Det är vad det går. Fortfarande repert. It describes the arrogance and excessive pride of a person that leads them to disregard the divinely fixed limits. And by seeking to avoid a tragic destiny, the person ends up by provoking it. Oh, seeking to avoid a tragic destiny, the person ends up by provoking it. I guess it's like a cruel twist of fate, like that which seems to be striking Kate Walker. She fled her old life, and yet, after all these misfortunes, her old life must seem more present and full of regrets than ever. But anyway, Miss Walker is still on her unlikely quest to find the woman in the picture she found in that mine. My guess is she's thrown herself into this new quest to escape from her grief. Herr Muller from the antiques shop told me he sent Miss Walker to the Silberspiegel refuge in the mountains near Wagen. I'll be heading out there as soon as I can. Miss Walker only has a few days head start. She may well still be there by the time I arrive. Jag gillar de här klamrarna och gemen. Alltså det här att det känns verkligen som att det är typ ett collage som någon har smackat ihop för att hålla koll. Okej. Hör ni fågelljudet? Fantastic. Vad var det jag skulle göra här då? Då ska vi kolla. Reach the refuge. Ja, det hjälper väl om jag går kanske. Kan jag gå här? Här tog det stopp. Not exactly welcoming. I'd better find a way to the refuge. No one here. Hardly surprising. Thanks, but no thanks. Advertising poster climbing. Ah, how nice. Zermatt Village. Silberspiegel. Nja, här ska vi inte ta en. Han sa ju att jag måste ta mig dit med små apostlahästarna. Jag måste gå. The refuge must have been a popular destination for vacationers. Slightly. Ja, jaha. Det är väl bara att gå ut då. Jag trodde jag kanske skulle hitta någon sån här magisk. Så här hittar du vägen. Typ. Det gjorde jag inte. Och du, alltså. Har vi några andra människor som har växt upp långt ute i urskogen? Bara jag ser det här, fast det är en... Alltså det är på en skärm, det är inte på riktigt. Så känner jag genast hur en massa av den här stressen som kommer av livet bara faller bort. Och det är en sån här: Welcome child, you are home, be at ease. Introspection, ja vi kan väl titta. Ska jag sätta mig ner då?
It's so beautiful, so calm. But what am I doing here? Well, they say bad things come in threes. First mother's death, then poor Katusha, and now Oscar. I can't believe I've lost him again. Am I doomed or what? Thank goodness I've still got the girl in the painting. Something to hang my hopes on. But maybe I'm just kidding myself. And why me? Why not Katusha? Why did she have to die? It's like this painting has chosen me. Oh, it's a beautiful place. Don't know what I expect to find here, though. Yet somehow it feels right. Can't say why. I mean, why am I so sure this mountain refuge has anything to do with the painting? Maybe I'm just a hopeless optimist. Or a lost dreamer. I guess there's only one way to find out. Det är vackert gjort. Naturen här får mig att tänka på när jag bodde i Italien så hajkade, säger man det på svenska. Vi var ute och vandrade mycket. Och just det här att man kunde vara och gå i skogen och så såg man alldeles nära liksom bergen. Det såg ut precis som här. Det var ju norra Italien. Gränsen mot Schweiz. Ja, men vad mysigt. Ja, öliv räknas. Öliv räknas. Det är just det här att man är inte uppväxt i storstadsbuller. Eller bara i stadsbuller. Vi prövar nu, vi prövar här. Kanske. Hallå? Kan vi? Ursäkta? Herr Müller was right. It's quite a walk to the refuge. Well, I guess the sooner I head out, the sooner I get there. 7,5. Jamen titta! Här kommer vi. Admire the view before you set off again. Reach the refuge. Ah. Jag känner norrlänningen i mig bara. Värst vad du var optimistisk. Du har 7,5 kilometer kvar, lilla vänner. Bit too close to the edge, if you ask me. I should find a safer spot. Wow, what a fantastic view. I should try and find a better spot to admire it from. Och så rasar trädet. Nej, jag skojar. That is stunning. Ja, jag tänker både på att det kan bli hur som med väglaget, men också liksom springa i uppförsbacke. Alltså det gör man inte om man inte måste. Och särskilt som hon har precis pratat om hur mycket hon har åkt på motorcykel på sistone. Hon är med andra ord inte särskilt så här superfitt. Fast hon ser väldigt fitt ut för att inte vara superfitt. Hon kanske smygtränar på morgonen när hon kliver upp. That is stunning. Oh man. I guess that's the refuge way over there. Oh well, better get going. Alltså vad tycker ni? Nu har inte jag kört så mycket, men vad tänker ni om Syberia? Liksom upplägget. Spelstuket. För mig så är det ett sånt här spel som är väldigt mysigt och... Too many fallen trees and wobbly rocks for my liking. Det är mysigt att köra tillsammans med andra så här. Skulle jag säga. What the hell was that? Och när jag fick quarry-vibbar. Fort! Fly! Ja men vad kul. Jag gillar du pussel, än så länge verkar det intressant. Ja, det är lite mysteriekänsla. Det är ju det, på något vis.
Men kan du sluta springa hit och dit, snälla? Och så. Jaha. Looks like all sorts of wild animals live in these mountains. Hiking tips? Thanks, but I think I'm starting to get the hang of it. Hiking tips. 1. Plan your trip and inform others about the routes you have chosen. 2. Adapt the planned route according to your ability and weather conditions. 3. Pay attention to weather and avalanche warnings, even on short trips. 4. Be equipped so you can help yourself and others. 5. Choose safe routes. Know how to recognize avalanche terrain and unsafe ice. 6. Use a map and a compass. Always make sure you know where you are. 7. Don't be ashamed to turn back. 8. Save your energy and seek shelter if you feel weak or tired. 9. Make sure you are able to get back to the nearest shelter at all times. 10. Greet other hikers. If you want to greet like the locals do, you would say... Jag bara... Jag är en smula blind, tror jag. Jag tittade här och så läste jag... you would say... Grüßi in Swiss German. Guten Tag in German. Bonjour in French. Or buongiorno. Den kunde jag. In Italian. Depending on the region you're hiking in. Ja, okej, men det var ett S och det var ett I, för jag bara... Va? Och så dessutom läste jag inte Swiss German först. Jag läste Swine German. Därav garvet. Nej men titta. Tips för vandrare. Ja, det här hade ju hjälpt. Det fanns som en liten knapp här nere, mina damer och herrar. Dåligt gjort alltså. Dåligt mirror. Yes. Himla dåligt gjort alltså. John, jag har hört att det är lite dialekt. Alltså att på vissa ställen så är det ett riktigt, alltså ett Y. Det som vi skulle säga Y. Och på andra ställen så är det mer av ett, inte riktigt U, men det är som om Y och U fick ett barn typ. Så musli. Det är inte ett U och det är inte ett Y, utan det är musli. Det är något här bla bla bla. As you can hear, if I were to meet, om jag skulle träffa Mozart, hade han gråtit flodder. Min tyska är inte den bästa. Jag kan prata folk-tyska. Och kärnor. Men! Dåligt alltså. Well, that was one heck of a walk. Precis. Apropå ish. Ish kan låta som ish och ick beroende på var i Tyskland det uttalas. A ladder now? Ja. Jag gick i skolan med en tjej från Tyskland. Och hon försökte lära mig att säga ich liebe dich. Som hon sa det, därifrån där hon var. Och grejen var att hennes sätt att säga ish, det var inte ish, det var inte ick. Utan det var nästan... Det lät nästan typ som om hon skulle härma en fräsande katt. Okay. Så spännande, otroligt spännande dialekter. Men så är det ju i Sverige också. Ja men ich liebe dich. Lät det typ. Hold left click and move the cursor to progress. Men det var det jag gjorde. Hallå. Upp, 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 upp. Work that butt. Vi ska upp för... Alltså att hon vågar. Pretty sure there must be another way. Oh. Finns det säkert, men vi ska upp här, bruden. You have no choice. Kom igen.
Kom igen. Ja, men det är sant. Du har en poäng, Painless. Tyskland var ju massa små länder väldigt länge och kunde knappt prata med varandra förrän de förenades. Sant. Rolig språkfakta som inte hänger upp med tyska med franska. Tydligen så har fransmän lättare för att lära sig och förstå, både att förstå och prata skånska. Skånsk-svenska ska tydligen vara riktigt mysigt för dem att lära sig. Och när man tänker efter så är inte det konstigt. För att det är ju lite samma ljud. Men det är roligt därför att överlag i Sveriges avlånga land så är det ju typ skånskan är ju skämtdialekten. På något vis. Ni fattar. Ja, men då går vi upp då. John, holländska är ett hittepåspråk. Det känns som att någon hade tråkigt bara. Jag vill hitta på ett nytt språk. Det är så fint gjort. I've seen that before. That must be it. Boje. Om vi tar in det också, om det där är Dana Roze, bilden, då betyder det att det här stugan, det här stället där de står, har inte förändrats på, jag måste tänka nu, man spelade 37. Och just ja, hennes föräldrar var någon slags, hon var någon slags variant på typ judinna. Alltså vi pratade om det när vi spelade att de kallades ju inte för det, de kallades för något annat. Men att skulle man dra en parallell till alltså verkligheten så var det så. Det hände någonting med henne, vi har förstått det någonstans, jag minns det tydligt. Vi läste om att alltså, det hände något med henne under motsvarigheten till andra världskriget, när det bröt ut. Som vi säger där 38, det här var 37, så är det runt 40 och det här är 2005. Då har den här platsen inte förändrats på 65 gripande år. Vilket är väldigt coolt och ganska länge. Holländska låter som om någon skulle alltså verkligen hitta på ett eget språk och de bara, vi kastade i lite svenska, tyska, franska och så typ låter vi det puttra i 2 timmar. Så har vi något. John, titta, vi kan titta. Now I should try to find a matching point somewhere. Men det är ju den där. No, it doesn't match. Vänta och se. Ah, där! Då hittar vi den. That rock wall. It can't be a coincidence. Heart-shaped rock wall. Okej. No matching points here. I should try Okay. something else. Okej. Just what I was looking for. Perfect.
Lurigt! No, it doesn't match. Men det är ju sant. Fast att den skulle ha flyttat på sig. Så det är väl vinkeln. Det är vinkeln. Jag tänkte just bara, de flyttar sig. It could just be a coincidence. I need to find more accurate clues. Inte. Jaha. Nu blir det färdigt. Jag måste gå på toa. Återkommer inom kort. Och där lättnaden är fantastisk. Sharp peaks. Those sharp peaks, they look exactly the same. Wow, hardly changed at all. Breathtaking, isn't it, Fräulein? Beautiful. It is called the Silberspiegel, our local pride. Judging from my painting, it wasn't that different 60 years ago. Ma'am, is everything all right? Yes. It's just that you look very much like the person in the picture, Fräulein. So, you do know her then, don't you? Can't say I don't, but it was a very long time ago. Actually, I've come a very long way to find out about her. I would really like to know who she is, or was. It's very important to me, you see? And why is that, Fräulein? Vad jobbigt att bo i rullstol på sådana sätt. Jag tänkte det själv när jag såg henne. Jag bara... Fast den har säkert några så här coola inbyggda liksom. Typ att den kan ställa sig eller något. Så det är lite grann som fötter. This painting is all I have left. For a start, I've lost everything, including people very dear to me. I think you know what that is, right? And the girl in the picture has given me a reason to go on. It might sound strange, but it's like some kind of calling. I see. By the way, what is your name? Oh, Walker.
Kate Walker. I am Lenny Renner. Nice to meet you, Frau Lenny. Demoiselle, my dear. My legs never did manage to get me to church in time. Oh. Demoiselle Lenny. Well, Fräulein Walker, 1937, you say? Ah, that was before the war, when I could still run like the fawn wind. Father was the manager in those days. Wagen, Silberspiegel Refuge. Jag försöker tänka om vi har stött på, läst om henne någonstans, men det tror jag inte. Lenny känner jag inte igen. Det var någon vän till Dana Roze. It was one summer evening that the whole story of your painting began. I remember it like it was yesterday. A group of scientists were staying at the refuge to prepare for an expedition to some faraway place in the east. They were being trained by a local alpinist who was to guide them. His name was Leon Kabatis. Oh, handsome as a Greek god he was, and an Olympic champion no less, very popular with the ladies. And he was lovely to me. Would give me a wink and a smile whenever I served him his beer. Thank you, Demoiselle Lenny, he would say. In French, if you please. Made me feel like a proper little madam. But then Frau Junta would always shoo me away. Frau Junta? Must have been in her mid-20s. But of course, to me, she was an old hag. Past it. And I didn't like the way she bossed my Leon around with that camera of hers. The refuge was buzzing. Everyone was jolly. And the scientists were there, debating as usual about this and that. A cheerful bunch, really, despite their disputes. Except, that is, for one. Frank Hoss was his name. Preferred his own company. Though I could see, even with my young eyes, he was devious as the devil. But what about the girl in the picture? Well, she was there that evening too. She had come to work through the summer. Her name was Dana. Dana Roze. Ah, she was as cute as a button and well-mannered with it. Even father was sweet as a lamb to her. Take care of the scientist drinks, then go round taking orders. And have a look at the stove while you're at it. Yes, Herr Gustav. Will you be all right now, Dana? It's the first busy night since you started, so just ask if there's anything you need to know. All Det var right, my lovely? tackbrevet till honom som hon skrev förra gången vi spelade. Hon skulle sätta sig och skriva ett tackbrev på en position, och det var till en herr Gustav någonting. Och det är han. Thank you, Herr Gustav. I'd be grateful if you could give me a few pointers. Oh, there's not much to it, really. Keep up your smile and the twinkle in your eye. Add that to a bit of friendly banter, and you'll soon have them eating out of your hand, my girl. But what should I talk about? For a start, people love to speak about themselves, right? But make sure you have an escape line ready, in case they drag on, or if things become, inappropriate. Especially when they've had one or two too many. So stay on your guard and you'll be fine. Smile, banter, guard up. Got it. That's it. Because you don't want old Gustav having to wade in and pull you out of trouble. You hear me, Dana? Don't worry, Herr Gustav. I'll be fine. Off you trot then, my lovely. Keep smiling, and you'll have them carrying your tray for you. I need to serve those drinks to the scientists. Jag tror att du gled över. Bara fick över till engelska. Ja, John. Jag tror att du tittar ju oftast på mig och jag strömmar på engelska. Så det är bara när jag strömmar själv. Så det är nog det. Jag tänker på Waterhag från Witcher. Ja. Hag. Spitz and Birne. Nibbel. Ja, men titta.
Prepare and serve. Vad i hela världen? Vart ska vi? Jag försöker komma på vart jag ska. Alltså... Det säger prepare. Mycket smart fråga. Jag håller med dig, John. Att det borde vara vid bardisken, men... I should go on the other side of the counter. Those drinks won't get served by themselves. Aha. Aha. Jag ser. Spitz blir det. Vad spännande. Jag blir förvirrad. Ska det vara både och? Eller? Dana, huh? Ja, gärna. Okej. Vi tar lugnt och fint. Ja, det är det jag tänker också. Vi prövar. Dana, huh? Vi prövar. Men, så. Man blandade. Så ska vi ha lite nebel. Men har man sitt på detta? Kan jag plocka upp något? Ursäkta? Men jag tog ju en sån. Varför är den inte förbockad? Det ska vara 2. Jag fattar. The keg's empty. I need to change it. Jaha. Here's the neighbor. Och var gör jag det, månne? Det är för mycket. Så fint här går, mina vänner. Ska vi servera lite vuxendricka? Let's serve these gentlemen now. Men kan du... Jaha. Då kör vi. Hallå? No, we'll have to go higher, I'm telling you. But my point is that it's highly improbable that any primate will be able to survive so high up, let alone thrive. And if they were thriving, we wouldn't be looking for them, would we? I say they've taken to the higher ground, and they only come down to steal livestock and game. Look out, chaps. Gentlemen, your drinks. Good on you, lassie. Horst, make yourself useful and pass these around. First day, is it? Better make a wish then. All right, I will. I wish you would tell me what all those maps are for. That I can grant you. They show all the different locations of an expedition we're planning. Nu ska jag avslöja något för er.
som kvinna, att hamna i den här situationen, och man går upp till ett bord eller något och sitter ett gäng män där och så bara tittar allihopa upp på en samtidigt och bara tittar. Det kan vara rätt obehagligt. Jag kände här med stackars Dana. Åh nej! Det var då väldigt vad ni glodde. Vi ska titta. Prepare. Men jag har ju gjort det. And what about you, gentlemen? Well, let me introduce you to my dream team. Horst Sauer, talented anthropologist and frequent but worthy pain in the ass, your mother. Rudolf Jäger, distinguished ethnologist. And last but not least, Albert Bauer, paleontologist. And yourself? Reinhard Berger, biologist. As Herr Berger says, we're here to train for the Origin expedition. In return for funding for our own projects back home. And for the love of science, eh, Horst? Oh, yes, of course, Herr Berger. I'm sure none of us would be here otherwise, would we? Jag gillar kommentaren, pudel. Oh, I'm Dana. I'm working here during the holidays, that's all. Equipment? I see you haven't come just for the view then. Oh no, Fraulein. We're only here for the beer and a pretty smile. That's our trainer out there. Supposed to knock this scraggly lot into shape for the big climb in Baltayar. Det är sant. Right. And what's that one of, if you don't mind me asking? That is Baltayar. A remote region in the mountains of northern China. That's where I'll be leading my team in a couple of weeks. And what's this expedition for? Well, keep it to yourself, but the code name is Origin. And if I have my way, it will likely change the way we perceive humanity. Jätteglittrande ögon han I know fick. what this Origin expedition is all about, though. If it's not top secret, that is. Put it this way, Fraulein Dana. If, when, we discover what we're looking for, you will no doubt remember this conversation as your claim to fame. You will tell your grandchildren that you served the Origin team. The team that discovered none other than the missing link of the superior race of humans, the Australopithecus habilis, the direct ancestor of Homo sapiens. Or, more vulgarly put, the abominable snowman. Oh, I see. Now I get why it's called Origin. Whatever we find, whatever we call it, it's likely to send shockwaves all through the world of anthropology. It will help us to explain how we evolved from Australopithecus to modern man, and then became... He's off again. Get him started on anthropology and he's like a bolted horse. I don't think Fraulein Dana wants you to clobber her with your explanations, Horst. I might only be a waitress, but actually I find it quite interesting. Well, Fräulein, the Origin expedition could lead us to a totally new series of studies, or even reveal a new mode of tribal organization, or a micro-society, by the discovery of a specimen that may well have played a major role in the evolution of modern man. Come, gentlemen, here's to the Brown Shadow for generously sponsoring this expedition, which is sure to redefine our understanding of mankind. Oh, I see we're fraternizing with the personnel, gentlemen. Just giving a toast to our generous sponsor, Herr Herz. May I remind you that this mission, financed by my party, is confidential? Do you know what that means, Dr. Berger? Yes, Herr Herz.
It means, gentlemen, it is strictly forbidden to communicate any details or objectives to anyone outside our circle, let alone to the first waitress to come by twinkling her eyelashes. Fraulein, as soon as you're done here, I suggest you get back to your chores. What a brute. That is one of the inconveniences of working with a heavily politicized private sponsor. But he's just doing his job. And I suppose, like anything else in life, there has to be some compromise to get what one desires. So, think nothing of it, Fraulein. It is the way of science. Indeed, it is the way of the world. Okej, jag tänker let it go. Därför att han verkar vara en otrevlig knös. I suppose it is the way of the world, Herr Berger. Thank you, gentlemen, for telling me about your expedition. But I must get back to work. Och nu då var det take orders on the terrace. That's it. Hold it. Better not interrupt them. That Frau Junta wasn't exactly friendly earlier with Lenny. Frau Junta. I'd better not disturb them. I don't want to risk another scolding. Jaha, blir det ingen spritfredag? Era muppar. Får det klara er utan det. Pratar vi med den här typen? Sug. Lenny, sweetheart? Crikey, you nearly made me jump out of my skin. What have you got there? Oh, it's a camera lens, that's all. A camera lens? Yeah. Borrowed it from Frau Junta. I've just made her acquaintance. A real charmer, isn't she? And she never lets me have a go of her gear anyway. I only wanted to help her film something. I bet she's jealous. Lenny, what's so special about Frau Junta's equipment that makes you want to steal it? Borrow it. All right, borrow it. Can't you see? Who would be interested in Ginger Junta if she didn't have a camera, huh? She's too old for Leon. She uses it so she can be the center of attention, you know. Is that what you want? No, not exactly. Besides, there's nothing to do here. I do understand, Lenny, but... No, you don't. Feels like a prison here sometimes, all on my own. When I grow up, I'll live at the top of a building in the big city, and I'll have a swimming pool on my roof. Believe me, I do understand, Lenny. Because of my coughing fits, I've sometimes had to stay in my room for weeks on end. Imagine that, nothing to see but the same four walls. Oh, right. Must have been pretty tough, I guess. That's why I took up the piano. Do you like doing anything special, Lenny? I suppose I like making stuff with Papa. He's got ever such clever hands, you know. But he's always so busy in the summer. Let's be friends then.
shall we? You won't tell on me then? Not now that we're friends. You promise? I promise. There, like that. Try not to move now, darling. Alltså jag skulle ju ta... adjust the stove. In we go! Alltså kan vi gå in, snälla. Det är lite så här fyllekörning. När man styr liksom. Är den här kanske? Okej. Vi ska adjust. Vi ska... Ja, alltså... Det fyller körning deluxe, alltså. Vad, alltså... Hallå? Försöker fatta hur man gör det här. Ja, men I titta. need to add more wood in the fire. Så tacksamt. Lilla... Jaha, kan jag slänga in ett par skor? Men titta. Den kommer It's not gissa enough. fort. I need to feed the fire more. Alltså på skorna. Skulle inte det vara fantastic? It's not enough. I need to feed the fire more. Ja, men vart hittar vi mer? Mer ved? Ska vi fyllköra hitåt? Hjälp! Där! Åh! Kör vi hit? Kom igen! You can do it! Ursäkta mig, kan jag... Jaha, jag ska ju... Hur ska jag kasta in den? Har jag ett inventory ändå? Vad shit, tydligen inte. Vad är det här? Men jag fattar inte. Okej. Sådär. In med dig. Jag spräng. Nej, det var bara att jag inte kom på, John, hur jag skulle få in den. But I think there's something wrong with the airflow. Får se här. Better try another one. Looks all good to me. Har vi något här? Tydligen inte. Kanske på andra sidan? Den här. Impossible. Looks all good to me. That one is loose. Ursäkta. No. Looks all good to me. Säker på att jag vet inte vad jag håller på med. Jag bara chansar, hörni! I've seen a stove like this. It must be one of Herr Gustav's inventions that everyone talks about down in Wagen. Den ska här, menar du? Better try another one. Eller vad tänkte du? Looks all good to me. Pudel! Hjälp mig! Va? Men jag kunde inte göra något här. Jag kan bara observe. Better try another one. Looks all good to me. Det var en bra tanke, Pudel. Men icke så mycket. Vi prövar här. Looks all good to me. Ja, pröva här då. This mechanism controls the air intake, if I remember correctly. That's it. I'm done here. I've done all that Herr Gustav told me to do. I'd better go and tell him.
Gustav. Fyllekörning! Eller ja, vi kan ju gå och prata med han här. All right. Fine. No more orders and everyone's served. That's the go. You handled your first foray pretty well, Dana, my girl. Stepping away as you did from anything to do with the brown shadow. Keep it up, and we'll all be all right. Hey, Dana? But what if he... Just do as you did, and we'll be all right. Good. That's right. Glad you listened to my advice. Just keep doing as I say, and you'll win 'em over every time. So, young lady, you're still off to the academy in the fall, are you not? Så var det. What you waiting for, then? Get back to your practicing, and play us a nice tune while you're at it. All right then. Sommarjobbar I där. will. Thank you, Herr Gustav. Play something melodious this time. It'll make a nice change from the military pieces some of the patrons have been requesting of late. Hon kan spela den, ja. Det pianobiten i Let It Go är jättefin. Mognadsnivån kommer att vara hög nu. Men är det bara jag som får någon sån där varenda gång de pratar om brown shadow? Det låter inte bra. Men John! Alltså inte för att vara sån, men herr Gustav verkar lite väl vänlig. Han är hennes pappa egentligen. Jag skojar, jag har ingen aning. Dude, kan jag... Hallå? Well, Herr Gustav did a pretty good job repairing that key I broke yesterday. Sitt där och var sur, bitter gubbe. Såg ni? Han har den här bandet. En annan symbol i spelet. Men... lust att spela igen. Vilket smyg! Såg ni hur de smög? Det är riktigt bara. Särskilt glitteröga. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Men han där. Han som står bara... Leon, what are you doing? I want to catch the light. Det kan det mycket möjligt vara, Dazer. Hon spelade det där första stycket. Det var också något sånt här... Det är ett känt stycke. Det är häftigt alltså hur musik har en förmåga att liksom... bring people together. Alltså jag skulle bli så creeped out.
Stå inte och titta på mig när jag spelar. Tror ni att det blev de två i slutändan? Det luktar lite det. Eller så är det bara jag som är så här tragiskt romantiskt lagd. Hon är verkligen jättesöt. Alltså sättet de har gjort henne på. Ja, precis, demoiselle. Du är för gammal för att vara en mademoiselle. Då är du en demoiselle. Här för mig. Det är liksom upp till en viss. Så är alla mademoiselle. Och så när vissa gifter sig så blir de madame. Alltså usch! Jag blir jättecringe. Får ni också cringe? Det känns... Jag vet att det är en snabb... Åh, vad fint det var. Men jag tycker att det känns jätteopassande. Sorry. Nu kör jag... Vad ska jag ta, pudel? Eller första, ska jag ta sorry eller Fast jag har ju ingen hatt. Jag kan ta i förklädesfickan. Sorry, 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 sorry. Okej, vi tar Oh, gosh, I hope I haven't... Bravo! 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 Hon var väldigt duktig. Bravo. Bravo. Jag har för mig att det kom fram förut att hon är 17 eller 18 också. Clap? Oh, so you like noise, do you? Do you? Well, you should be ashamed! Ashamed, I say! To applaud the music of a treacherous Polish separatist! Rebel De är rousing! jättefint gjorda överlag, tycker jag. Kind of rebel rousing. Både formen och liksom färgen. Poison of Marxist Bulgarian ideology in the minds of honest people. And those who partake in its vulgarization are accessory to treason. You are drunk, Herr Hoss. Out of my way, boy. Ingen straffar sig själv. Rulla iväg, lilla tjockpotatis. Gå och sitta och vara bitter i ditt eget hörn. Ja, alltså man ser helt klart. Let's clear off until the dust settles. You should have seen me then, Fraulein Walker. I was so young and eager to witness whatever could happen between Dana and Leon. I needed to know. Lenny, don't. Give them some space, would you? Jaha. Ska vi alltså hitta ett sätt att spionera här då? Är tanken. Var hittar jag det? Åh Boje, berätta referensen för mig. Vad är det du tänker? Det var någon under andra världskriget, var det inte det? Jag kan pröva prata med dem. Bara, jag tänker för dig. Kan pröva. Not now, Lenny.
Shouldn't you be in bed? A blasted fight. That's all I need. Looks like Dana didn't have time to choose a painting for Father to buy. I guess it's not surprising, given that fuss Herr Hoss made. Ska vi upp övervåningen? Auschwitz. Är det det som är det mest kända? Det är det första som ploppar upp i huvudet. Eller är det Treblinka? Ja, det är det. Jag är rädd för att när jag gick i skolan för typ 100 år sedan. Nej men. Jag vet inte hur det var för er. Men vi typ drillades. Alltså när folk pratade om historia. Då var det enda man pratade om förintelsen. Andra världskriget. Det enda. Och det liksom gjorde att. Men det liksom var. Hur ska vi säga? Det finns en massa potential i mitt huvud. Men det är liksom lösryckt fakta som aldrig har lagts in place. Och därför kan det bli så här liksom vagt. Jag tycker det är så jobbigt. För det känns som något jag borde ha bättre koll på. Ska vi titta nu? Se om vi kan. Då ska vi smygtitta här. You all right? Är det bara jag som stör mig lite grann på deras åldersskillnad? It's just that if I had retaliated, I would have lost my job, you know? Believe me, I came this close to not being able to pay for my studies at the academy after the holidays. Forget it. He was blind drunk. Won't even remember it come tomorrow. All Gustav could see it wasn't your fault. Besides, you didn't see him after your performance. Ecstatic he was. There are more and more people like that brute. They don't even bother to hide their hatred anymore. It's like they've been given a mission, or perhaps I should say permission, to abuse people like me, as if Vagarans had suddenly become the scourge of society. And we're powerless to act because if we did, we'd lose our home. My parents, they've become a bundle of nerves. They can't sleep at night. Only last week, our shop window got smashed again, and our neighbors, they couldn't care less, and neither could the authorities. I'm sorry. I've upset you, haven't I? You've put my own suspicions into words, Fraulein. Because what you say about the Brown Shadow is true, and that's what worries me. I used to think they were just a bunch of cranks in their ridiculous uniforms. But now I can see these lunatics really are serious. Deadly serious. But you did know who was behind the Origin expedition. Never gave it much thought, to be honest. Only met Huss and the scientists today. For me, they were no different from any other group I've trained. If I'd have known that, I'd have had second thoughts. Actually, do you know what? What? I'm going to stop training them. Can you do that? It's still a free country, right? So after a few weeks' notice, I'll be off the hook. At least, I get to spend the summer here with you. Painting. But I don't paint. No, you play. I paint. It's my passion. And you can be my muse. And you feel the love tonight. Is that what you say to all the girls? No. Never. Hello, you two lovebirds. Everyone's going to bed, so you better come back inside or you'll catch cold, or worse. Jag vill skjuta Junta. Med ett muskedunder. And that's how Dana pipped everyone at the post. It only took one look for Leon to fall head over heels in love with her.
and it didn't take much for Dana to fall for him. Love at first sight, you might say. The whole band stayed at the chalet all summer long. Then, I suppose, everyone went their own sweet way. Did you ever see any of them again? Oh, no. What about Dana and Leon? They too went their own ways, I guess. And that, Fräulein Walker, is all there is to it. Do you know if she's still alive? Can't be sure, but I doubt it. It was a lifetime ago, Fräulein Walker. Where do you think she might be if she were? No idea. Things went from bad to worse after that summer. Not to mention half the town was razed during the war. Did Dana leave anything here? Any documents or anything that might help me find where she went? Not that I know of. But I suppose there might be in Father's old coffer. Must still be in the loft. Junta bought it from him that summer, so she could use it to store her precious filming gear. She was supposed to come back for it, but she never did. If there is anything that can help you, it will be in there. So feel free to look around the refuge by yourself if you like, even though I don't think anyone managed to open the coffer since Junta left. Thank you, Demoiselle Lenny. Thank you so much. Ja, vad känner ni? Vill ni se lite mer? Jag har inga problem att köra på lite mer. Okej, men då gör vi det. There's a cap blocking the view. Oh. There must be a way of removing. Vad sägs om att ta bort den här innan? Men titta här! Oh, hallå. It won't budge. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. Okej, kan inte... Ooh. I have to put in a coin. Typical. Ah. Jag behöver ett mynt. Men jaha, vänta. Kanske min plånbok. Tada! Kunde de inte sätta ett bekvämare huvud bakom henne? Men... Hur tänker du nu, John? Har jag helt tappat... Säg som kaninen eller hur? Jag håller på att förlora förståndet! Ja, du menar så, ja, på stolen. Alltså jag kan inte röra den här alls. Vilket känns en aning irriterande. Hello! Jag vill ju kunna vänta. Ja, men titta. Det var en liten bergstopp här. Wow. That pass is breathtaking. Det är sant. Okej.
Vi kan se... Ska vi ta några mer kort? Bara för att. I wonder what's inside that tent. Jag bara sprätter på här nu och tar kort av hjärtans lust. Okej, inget där. Jättebra att du påpekade pudeln, för det såg inte jag först. Jag bara utgår från att det kan vara bra att ta kort på de här. Ursäkta, jag nys. Sånt kan hända ibland. That's the fable. Oj, det där var dumt gjort. It's the fabled Silberspiegel. Fy mig, jag klickade bort det. Usch. Bajsing. Du klickar för fort. Jag måste samla på mig kort. Men varför tar du kort? Jag har ingen aning. Okej. Jag har tagit alla korten jag kan ta. Vilket ju var fantastiskt. Vad skulle vi titta på? Vi ska hitta Juntas grej. Vi ska upp på övervåningen och hitta grejen. Kan jag gå in? Hallå? Alltså det är så coolt. That must be the piano Dana played on the night she met Leon. The night Lenny told me about. Okay. Lenny's father must have made this stair lift to help her get up and down the stairs. Must have taken him many hours. It's touching when you think about it. Men jag undrar vad som hände med Lenny. Är det bara jag? På maken. Det kan det vara. Jag tänker mer på att hon sa att Gustav byggde den åt henne. Och Gustav var ju hennes pappa. Eller? Har jag tänkt fel? Nu kör vi på här, hörni. Vad har vi för spännande här? Wagens befrielse. Wagens befrielse? Nej! Vi kommer tillbaka till det. Ja, jag tittade på den redan. Finns det en... det finns en översättning. Vad bra. Då behöver jag inte låtsas först då. Vorarlberg Manufacturing, Valladolid, 3rd September 1945. Dear Herr Gustav Renner, with regard to your letter of 3rd August, we are pleased to inform you that Vorarlberg Manufacturing would be honored to assist your daughter Lenny following the tragic event that resulted in her disability. Both my father and my brother Hans would have been as admiring as I am of her selfless courage during the troubled years the old continent of Europe has recently suffered. I am doubly proud to learn that Lenny is the daughter of one of our most talented former employees.
It is therefore with great pleasure that Vorarlberg Manufacturing has decided to respond favorably to your request. Please find enclosed the construction plans that will allow you to adapt the entire mountain refuge to Lenny's handicap. Yours sincerely, Anna Vorarlberg. Här finns inga papper. Här finns ingenting. Vi kollade där. Don't want to break my neck, thank you very much. Vi går bortåt. Tänker vi måste gå tillbaka ner. This must be Junta's coffer, the one Lenny spoke about. Set the left side panel. Kan jag ta på något? Men titta! Kan inte vara så här lätt. Eller kan det? Åh, jag är blind! Nej. Därför att jag är van vid att när det kommer till sånt här, jag bara, det är skitlätt! Och sen bara, eller nej. Det där ser mest logiskt ut. Om vi tittar på den lilla kanten där. Eller? Jo. Upp till typ. Men jag har inte satt den. Den borde jag ha plinkat på något vis. Eller? Vi kan pröva. Och dumt. Tydligen inte. Får se här. Nej, men det är ju... Det måste vara det där. Hang on. Nej. Bara dubbelkollar här så att det inte är en... Skömt, men det verkar inte som det... Jaha, nu gick det. Ja, ni ser vilken liten skruv. Vad bra det gick. Skruv. Jag känner mig riktigt duktig. Sätter topside. Ursäkta mig, men har ingen lyckats öppna den här? Jag är besviken. No offense. Det är liksom, det är inte... Ja. Excuse me? Här borde jag ha hittat någonstans. Varför 108? Varför säger du det? Har vi sett det någonstans? Och jag har bara inte sett det. Tydligen inte. Men då borde jag ju kunna kolla, vad är de andra? Det är en bra tanke. Ja, men det är inte det. Det är inte... Det är nog den. Så vi kollar. Det är det där. Åh, dude! Nej! Tillbaka in! Hallå! Överge mig inte. 72. 072. Vi prövar. Jag gillar hur du tänker, John. Det verkar vara en lovande tanke. 0. Och så 7. Och så... 2. Händer inte ett skit. Ska det kanske vara 720? Jag prövar. Men då blir det ju 720. Oj då. Nej.
Det är sant. Kolla pappret på borden. Vi gör så. För jag misstänker att det ligger något där. Frågan är bara vilka bord. Låg det papper här borta? Ja men titta, det låg papper här. Hallå, papper. Take-up reel. Like the ones used on old cinema projectors. Take-up reel. Like the ones used on old cinema projectors. Det låg inget papper på bordet. Det låg bara den. Ja, vi tittar här. Så det finns något här. Gör det inte. Vi går tillbaka. Ursäkta mig. Madam, kan du? Ja, men jag fattar. Det såg ut som det. Nej, den är fast. Jag tror att det är så här att jag måste låsa upp den. Innan jag kan röra på den där. Vi kollar igen på fotorna. Men crap. Jag vill ju titta på mina bilder. Men det är ju den. Eller hur? 72. Ja, det var ju de här som jag tog. Jag kan inte zooma in mer på de här. Nu hänger jag inte med på hur du menar, John. Ja, det var det jag prövade. För den där borde vara silverspiegel. Och den är 72. Men när jag prövade nu är jag inte alls med, John. Inte med på det menar. Jag blir ledsen i mitt arga öga. Inte på dig alltså, utan på att jag tar. För det är den där. Det där är 108, men det är inte den. Jag kan kolla. 108. 102. Kan börja där. Ah, du menar det? Ja, men där sa du något. Vi kan titta här. Men det är där nere. Det. Vi prövar den då. Så det kan bara vara den i sådana fall. Det är ni tänker. Nej. I should check each side of the coffer. Jaha. Kan det vara så att jag måste göra den andra sidan för? Det känns väldigt omständigt. Vi börjar där. Vi kollar där. Jag tänkte jag gör den här. Det här var ju otroligt dramatiskt.
Eller? Men det går inte att göra något mer. Nu är den liksom upplåst. Det enda jag kan göra är att dra den fram och tillbaka. Och när den väl är tillbaka här så kan jag inte göra något med den. Men den där ser fel ut. Detta är en krångel. Okej. Alltså i ordning så borde jag ju kunna ta den här först. Det kan vara det. Ja, det kan vara att de ska vara... Kanske här. 127. Kan göra som de gör i Dragon Age när de bara sparkar upp grejer som de inte kan öppna. Jag prövade 63, jag har prövat 72, prövat 127, jag har prövat 102, jag har prövat 108. Kan det vara... Okej, vi går tillbaka till sidan. För där verkar vi ha lite idéer. Så vi går tillbaka här och så tittar vi. Kan börja här. Den här ska vara hela vägen in. Nej, det är lite sämre med. Den där ska vara hela vägen in, för det ser man där. Haha! Mina vänner, jag kan inte lämna dem lite... De kan inte vara lite ute eller inne. Så i sådana fall är det... Det där ser fel ut. Det är liksom allt eller inget. Det var en blandning. Det var en blandning. Vi läste det, det var en blandning. Okej, snurrig snupp. Ja men titta vad käckt. Ska vi bara lösa det här också? Amazing. Now it shows the view from the terrace. Oh. Amazing. Now it shows the Find view from the the codes for the coffer. Jag misstänker att det inte alls är... Eller så är det koordinaterna. Nu kan vi pröva koordinaterna kanske. Nu kanske det funkar. Okej, ja men vi ser här då. Där har vi 108 och 72. Jag tänker inte bli ledsen redan. För att det kan vara att båda måste vara. Så du hade rätt, John. Det var bara att vi var tvungna att ha båda två. Men att ingen har löst det tidigare. Det känns lite B. Hon fick då låta som att det inte är något man kunde lösa tidigare.
Härligare grejen. Vagen... någonting. Broschyr. Jag lägger lite film här. Jag bara tar det. Får se nu. Vi kollar här. Oh, dude! Vad gör jag? Kan jag... Jaha. Jag kunde flytta på den. Ja. Junta har fått en brev. Ser jag? Summer 1937. The year Dana worked here. Let's see. I filled my last diary last night. Ordered another one, but still waiting for supplies to be delivered to the refuge. Using an old envelope in the meantime. Today invited Dana for a chat after her shift. Ursäkta? Det var lite läskigt. Vem var det som kom knatande upp? Okej. Minne. I'd like to know what Leon sees in her. I've never seen him so smitten. Thanks for popping up, Dana. How did the shift go? Fine, same as usual. Just finishing up here, then I'll make us a nice cup of tea. Wow, that looks futuristic. What is it? Ah, that little baby is my viewer. That's why it goes in the coffer. What does it do? I use it to put together and edit the rushes. The what? Rushes. In other words, the strips of unedited footage. I've finished today's selection, so be a dear and put it in the coffer, would you? I would if I knew how. Oh, just turn the key in the lock. Thanks to the document found in 2005 by Kate, you can relive the events of the past it describes. Use the information Dana gained in the past to progress with Kate. Oh! It's like time traveling. Click left mouse button on the button to swap between Kate and Dana. I can't do anything right now. Excuse me? Hello? Oh. Looks like I'm out of options for now. I should check on what Dana did in 1937 while she was here. It might show me a way to open the coffer. Juntas key. Dana, be a darling and put the key somewhere safe. You can't be too careful with these mountain people, especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Alltså, grejen är ju den att jag gillar inte junta. Så jag tänker inte säga något. Where do you normally put it? I have a little hiding place over there. Is this where you want me to put the key? Yes, there's a dear. It's a handy hiding place. Who made it? Oh, Herr Gustav. He knows only too well that some customers have their little secrets, you know. Jag gillar hur nycklarna är utformade överlag. Det var ju samma på Oscars när vi låste upp lilla Oscar. Just need to finish preparing for the filming tomorrow. Then we can chat away to our heart's content.
If you could just fetch me a new roll of film from the dark room, then we're done. Impossible. This is where Yunta's bed used to be, which means her secret stash can't be far. Get away! Vad sött. Det är så coolt. Okej, let's go. Let's go. Yes. Okej. Betty, där är sån där symbol igen. I'll need a key to open it. Yes, and guess what, Sherlock? You just found one. Where can I find the combination for the mechanism? Ja, nu är det dags igen. Jag måste på toa. Så där. Ska vi se. Ja, ursäkta. Jag blev så anfallen på min väg tillbaka, så det blev en snabb klapp. Find the combination of the picture lock. Men var kan jag tänkas ha det? Finns den här i kanske? Nej, jag kan ju inte öppna den. Så. Nej. Och det där kan jag inte ha någonting att göra med, för att då måste jag låsa upp den först. Very well. Kan den vara här i? Nej, det verkar lite trögt faktiskt. Är det någon som har en idé? En uppenbarelse? Okej. Jag hittar något här i. Hallå? Nej, precis. Det här var bara... Jag går och kolla. Nu när jag är vid kistan så är det den här. Det är sista biten som jag har kvar för att kunna låsa upp det. Och bitarna är... Okej. Det är berg, gran, blomma, get.
Ja, och det är samma. Det är samma på alla. Precis, ta en öl så löser det sig säkert. Ingenting som jag hittade, nej. Men det kanske är att jag måste gå ner och hitta något. Jag förmodar att du menar i ditt trapphus. Men du, det kanske är något här borta vid... Alltså inte här. Nähä. Kan du snurra runt, snälla? I'm sure there's more for me to do here. Åh, vi kanske måste tillbaka. Did you take the photos of the athletes? You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Jag försöker liksom tänka, för det är ju den här... I love your photos. Ah, Denny. Well, they each represent an element of mountain wildlife and flora I've photographed recently. I use them as a sort of checklist. A checklist, huh? Bock, blomma. Är det berggran? Bock, blomma, berggran. Vi prövar. Tackar, pudel. Har vi koll på grejerna. Guldfiskminnet slår till. Bock. Blomma, berg. Gran. There we go, we found it. Suveränt. Jag ska ta i den, det känns ju jättesäkert. Krasch, nej då. Use. No. Då är det. Alltså, jag tycker fortfarande uttrycket här i tidningen är så roligt. The screen is in the way. Ah. Jag tror efter de här filmsnuttarna, då blir det godnatt för idag. Var lite paparazzi-känsla på det där.
Jag ska synas och det ska inte du. Okej. Ja, där står herr Höss. Noll discretion. Följde hon med? Det fattade nog inte jag. Eller hon kanske bara är här nu. Åh, hjälp! Han som vi såg där, han med glasögonen som var så lyrisk över att få prata science. Han får mig att tänka på någon, men jag vet inte vem. Stackars Leni. Alltså det måste ju vara Kates mormor eller farmor. Taskigt att bara skratta åt honom. Det är inte omöjligt, John, att vi får se vad som händer Leni. Finns det... I've already seen this reel. Okej. Då... kan jag... Ja, vad gör vi nu då? I've already seen this reel. Tar jag... Interesting footage. Let's see what's on the other reel. Precis. Ja, men det är en till John, det är lugnt. Det är lite kul det där med den här interaktiva dra musen hit och dit. Dude. Discover Lenny's film. Aha! Det här känns lite... Ja, precis, Däser. Jag tappar ordet. Jag bara, det känns lite... Det är en väldigt vacker kista. Eller koffert.
Ja, du förstår att den är låst, kära vän. Kistan är väldigt mycket låst. Låst. Hemskt mycket låst. Få se nu. Och du! Hold left click. Okay. Alltså, kom igen. Jag lovar alltså, om det var så här svårt att gå hit. Nej, ingenting. Jag kan interagera med. Det är lugnt. Nu stänger jag in personen som är där uppe. Jaha. Vad taskigt. Ja, för jag verkar egentligen inte... Alltså det verkar som att kameran själv styr åt vilket håll jag ska gå. Att jag bara bestämmer att jag går framåt. Vilket på ett sätt underlättar. Och samtidigt är lite för sent. Men hello, handsome! Och hon är där. Åh. Jag tycker en aning synd om Lenny. Lenny didn't say she filmed a fight between Dana and Leon. I'd better go back and see her to find out about it. Jag säger... Ska vi prata med Lenny först? Och sen ger vi oss för idag. Vi gör det. Lenny! Jag blev ju nyfiken här nu. Jag måste veta vad det gäller. Lenny! Dove Lenny? Dude. Nej men det är ju fel håll. Hallå, jag ska ner. Hej, hon sa att hon var gravid. Ja, det är väl inte omöjligt. Det känns av någon anledning som att det ofta blir bråk då, jag får säga. Demoiselle Lenny, I saw the film you shot of Dana and Leon. So Junta kept it. She got Hey Isak! Jo, det går bra. when she discovered I'd rummaged through her stuff. She most certainly had secrets of her own, that one. I know it was Jon. ages ago, but can you recall what happened between Dana and Leon that day? You do like flogging a dead horse, don't you, Fraulein? But as you please. Since Junta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I heard them arguing. How could you agree to this, Leon?
How could you? I told you I had no choice. The local guide for Baltayar can't do it anymore. He got injured. Why don't you just refuse then? It's their stupid expedition, not yours. Look, Dana, I didn't want to tell you, but... But what? Frank Huss, that brute from the other night. He's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin expedition. And he said that if I refused, something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I mean. You're a Vigarian and so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vigarians would follow. Dear God. Dana, darling, the world's gone crazy. Promise me you'll be very careful. It will be all right if you just watch yourself and what you say. I've asked Junta to stand by you just in case. It won't be long, darling. Half a school year at the Music Academy. I'll be home for Christmas. Promise. Oh, come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. It's true, though. That's exactly what you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kobatis, I'll find you a nickname too. Go on then. All right. Mountain artist, highland painter, alpine lover. Vad skulle vara elakast att kalla honom? Vad skulle vara mest smärtsamt för hans mans ego? Jag höll på att börja sjunga på den. Okej, vi kör på det, pudel. Alpine lover. Your nickname will be Alpine Lover from now on. All right, but maybe you ought not to say this in public. Too late! Jag har filmat. Det är förevigat. Beautiful, isn't it? I could stay here forever. Men äter. Så du säger. Okej. There, Fräulein Walker. That is all I have to say. I hope this time you have what you need to continue on your journey. Thank you, Demoiselle Lenny. But there is just one more thing. You mentioned a music academy? They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Vargan. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So if you don't mind, Fräulein. Thank you. Then that's where I'll continue my search. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fräulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. As you wish. I hope you find what you are looking for. Thank you. Again. I've got everything I need from here, I guess. Best get back to the guest house. Get some rest. I'll go to the Music Academy first thing in the morning. Okej. Ja, den sparade automatiskt, så det är lugnt. Tack för ikväll här på FZ.
Vad säger du, Puden? När tänkte du streama nästa gång? För FZ eller privat? Man ska ju egentligen inte överpromota sig själv så här, så det är därför jag måste fråga. Jag vet inte, för FZ strömmar på tisdagar och lördagar. Jag vet inte om det blir jag på tisdag, för nu har det varit rätt intensivt jag i och med att Waka och Uber båda två har haft lite sommarsemester sådär. Så då har det varit mycket mig. Och jag vet inte om de kommer tillbaka nu, någon av dem. Annars blir det jag igen på tisdag. What else? Ja, det är väl det. Jag vet inte nästa gång jag strömmar Syberia. Jag måste ha ett litet snack, för det har att göra med, ni vet, metadata, analytics och sånt där. Men om jag inte kommer att spela det för FZ och mer, då kommer jag nog att ta upp och spela det här själv på min egen kanal. Så det är att hålla lite koll, Pudel. Följer väl mig? Oj, promotade jag precis mig själv. Nej men, inte för då kan du hålla koll på mitt schema och så när jag kör det. Min kanal. Nu ska jag göra lite skamlös reklam. Jag kan till och med göra så här. Ja, precis, Isak. Kan till och med göra så där. Så får du en liten tada direkt till min kanal. För de som är intresserade. Vad mer kan vi säga? Ha en helt fantastisk helg. Ha det gött, alla ni som har semester. Och alla ni som inte har semester med för den delen. Vi får se vem som ramlar in på tisdag som sagt. Jag har inte riktigt koll på det. Så gott, ha det gött. Så ses vi snart. Ta det lugnt. Hej!